Tjena allesammans, välkommen tillbaka till en helt ny video här med YouTube-kanal. Och i dagens video så ska min lilla syster där borta utmana min hund Zaira, som jag körde lite höjdhoppning med förut. Och det blev jättepopulärt, måste jag säga. Ni tyckte om det jättemycket. Jag sa om den videon får 70 likes så gör jag om det. Den fick dubbelt så mycket, alltså 70 likes mer, så den fick typ 140 likes, vilket är helt insane. Så att min lilla syster ska då utmana min hund Zaira, och vi får se hur det går. Men ni kanske undrar varför jag laddar upp så mycket videos just nu. Det är bara för att jag vill så mycket på YouTube just nu. Jag vill bara pusha ut videos till er, och det är inte skräpvideos eller någonting. Det är fett bra idéer, det är skitbra idéer, bra content, det är lux liksom. Så att det är bara kötta. Ni kanske undrar varför jag gör det här så himla fort, lägger ut så himla fort liksom. Den här idén, den pushade upp likesen jättefort, alltså helt sjukt. Men vi kan säga så här: om den här videon får över 90 likes, eftersom förra fick 140, så ska Zaira... Okej, om den här videon får 90 likes så ska Zaira hoppa en hel bana. En hel bana ska hon göra. Och då snackar vi typ så här att det ska vara ganska hekt. Alltså det ska vara hekt, eftersom att det är det som blir väldigt populärast. Det ska vara 90, säger hon. Jag vet inte, men om den här videon får 90 likes... på väldigt kort tid, så kommer jag ladda upp det väldigt, väldigt snart. Så se till nu att den här videon får 90 likes, så kommer min hund där hoppa en hel bana. En hel bana. Men yes, så 90 likes är det som gäller. Men skitsamma idé, nu ska de här två köra lite höjdhoppning. Jag körde knappt höjdhoppning, eller alltså jag vet att jag slår henne lätt i höjdhoppning, men det är det. Lisen är liten, Zaira är liten, det är fett bra kombo. Så att jag vill gärna se vem som kan hoppa X, om det är min hund eller om det är min lilla syster. I don't know, det ska vi få reda på i dagens video. Så nu kör vi igång. Så ska du hoppa snart, eller? Ja. Ska du utmana Zaira? Ja, du har redan sagt det 1000 gånger. Ja. Okej. Okay. Hallå, du får göra ordning nu så att ni kan börja. Ja, vi kan redan börja. Ja. Kör igång då. Så hur högt hoppar ni nu? 40. 40? Nej. Jo. Det är 35. Ja, 35-40. Väldigt lågt, de värmer upp. Och det var kör igång. Hallå, Zaira, kom nu. Kom. Hej. Så, kolla. Och Zaira klarar det. Hon klarar 40 cm. Får vi se om du gör det. Oj. Herregud alltså. Ska du höja upp? Hur mycket ska du hoppa nu då? 40. 40. Eller lägg den bara ovanpå så här. Så. Så hoppar ni högre. För ni kan inte börja på 40. Det är ju lågt. Oh. Vi gör så här, det är 70 cm nu. Det är 70 cm. Måste visa. Nej, inte där. Där har vi 70 catching liksom. Så att de här två ska hoppa. Zaira vill ut, men hon blir tvingad att vara här. Kör då. Nej. Åh nej, du ska hoppa. Kör nu, sluta klaga. Nej. Kolla, Zaira klagar inte. Kör nu. Har vi godis här? Lisen är feg som inte vågar göra det. Så att Zaira får komma först. Ja, Lisen, nu måste du hoppa här. Nej. Vadå nej? Va? Fegis. Zaira, du är ingen fegis. Du är en riktig kämpe. Du är cool. Cool kid. Eller? Så Lisen är för feg, så vi har Chloe här som ska hoppa. Cleo? Cleo, shit. Cleo ska hoppa istället för Lisen är för feg. Så hon vill inte hoppa. Så att, let's go. Och by the way, Zaira vann över Lisen. Så det här kan bli en riktigt bra challenge, tror jag. Ja då, Zaira, nu har du utmaning. Nu är du kör, Zaira. Hör du det? Du kör, va? Du kör.
Du kör. Det här blir jättebra. Det var ingenting, din värdelösa kameraman. Ja, så nu har vi hoppat, jag tror att det ligger på 80-85, något sånt där. Så att vi höjer 5 cm varenda gång för att se vem som kan hoppa högst. Eller så här. Ja, men nu får Saida riktigt motstånd här. Oj, oj, oj. Hon bara, nu är jag klar. Vad säger jag? Kom nu, du kan jag få publika sen. Kom. Pam, pam. 90. 90, ja, 90. Ungefär. Hon klarar det. Ja, Lisa, vad säger du? Inget. Nej, för du kan inte. Ja, vi har en solklar vinnare. Grattis. Saira, hon drog. Hon bara, hej då, nu är jag klar med det här. Men i alla fall så Saira torska i hidhoppning. Förra gången hade jag koppel, men man måste prova utan, och det gick inte vidare. Men jag vill bara säga tack för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte lämna en like. Vid 90 likes så kommer Saira hoppa en bana här hemma. Och det vill ni inte missa, så 90 likes är det som gäller. Ja, så jag vill bara säga, oj, det där skriker också. Men det var allting från dagens video. Har du något att säga? Nej, har du något att säga? Hejdå. Hejdå. Yes, vi ses i nästa video. Peace out.